Så ja, då är det dags för andra heatloppet. Joakim är star och Leonardo och Tyler med Global Workaholic. Och så har vi en inbjuden gäst som är Elke Finta, men jag vet tyvärr inte vem hon kör. Men det kanske vi får reda på. Here they go. Vi har alltså i ledningen Star och Leonardo med Joakim, tätt följd av Global Workaholic med Tyler. Också den hemliga gästen som trea. Invändigt Tyler med Global Workaholic, utanpå är det Star och Leonardo med Joakim. Och innerst kommer nu Elke med Who Knows Who.